Jag vill att Expressen ska vara den tidning som är mest generös med genmälen, rättelser samt hur vi redovisar eventuella klander från pressens opinionsnämnd. Expressens ambition är tydlig. I vår kvalitetspolicy slår jag fast att det som publiceras ska vara korrekt. Mitt första beslut som chefredaktör var att införa en fast plats i tidningen och på sajten för korrigeringar, men vi är människor som gör misstag, blir lurade eller stressas till slarv. Det är några förklaringar till fel i mer, men de ursäktar ändå inte redaktionen om någon utsätts för publicitetsskada. Expressen står bakom de etiska regler för press, radio och TV som formulerats av Publicistklubben, Svenska Journalistförbundet, Tidningsutgivarna, Sveriges Tidskrifter, Sveriges Radio, Sveriges Television samt Utbildningsradion. Reglerna är mer av tumregler än en formell regelsamling, konstaterar allmänhetens pressombudsman på. Vad som är god pressetik måste avgöras från fall till fall och det finns inga exakta svar, men det är bra att saken diskuteras. Expressen talar ofta och gärna klarspråk, vi granskar och vi avslöjar, det hör journalistiken till att inte alla kommer att uppskatta det vi berättar. Om du anser att du utsatts för en publicitetsskada är det snabbaste sättet att få upprättelse att kontakta oss, mejla till rattelse@expressen.se eller ring vår nyhetsdesk på telefon 087-38-3000. Men det går också att göra en så kallad på anmälan för att få en pressetisk prövning.